Nu är jag tillbaka i person igen. Värmen börjar bete sig konstigt. Värmemätaren började pendla mellan 85 och 95 grader. Samtidigt som värmen i kupén blev sämre och sämre. Och efter ett tag så var värmemätaren uppe i lite över 100. Det är inte bra. Jag misstänker att termostaten har gått sönder. Det är ganska vanligt, säger de. Och inte så svårt att byta heller. Så jag ska ta och byta den här. Det ska inte vara så svårt. Den brukar sitta med två skruvar och en slangklämma. Så att det kommer att forsa ut lite kylarvätska. Och ja, vi kanske får ta bort lite saker för att komma åt den här bara. Vi får se hur det går till. Jag har aldrig gjort det här förut, så det här blir spännande. Ja, så då ska vi först lokalisera var termostaten sitter. Vi tar helt enkelt och följer slangen, den översta slangen från kylaren. Följer den. Och det första den ska stöta på, det är faktiskt termostaten. Det är svårt att se, men där sitter den faktiskt. Där är den. Så den där ska vi ta och plocka bort. Men då måste jag plocka bort lite annat för att komma åt där. Vi börjar med att plocka bort luftfiltret. Eventuellt kanske få ta bort hela slangen, skruva bort den där ner istället, om den är i vägen. Så, sen ska vi ta öppna upp locket här. Och ta ut luftfiltret och ta bort locket. När vi har tagit bort en skruv i varje hörn så ska det bara vara lyfta här rakt upp. Ser vi bättre då? Kommer vi åt bättre? Ja, kanske gör. Slangen är fortfarande lite i vägen. Ska passa på att blåsa rent luftfiltret också när jag ändå har öppnat upp här. Eller byta kanske. Ja, jag lossar hela slangen med slangklämman här nere. Det är nog bäst så. Så där sitter ett litet spjäll, ett insug. Den sitter lite fast på en, ja, vad det nu kan vara för någonting. En liten sensor säkert. Kan gå till en luftmassemätare eller någonting. Vet inte riktigt. Men i alla fall lösa kan vika den åt sidan. Jag tar bort den helt. Då snäpper jag loss den med sladden. Man trycker bara in den här gula kontakten. Ska dras rakt ut. Så. Så, då ser vi faktiskt. Det vi ska skruva loss. En bakom den här vajern, en skruv där, kan vara 10 mm och så sitter den i andra hörnet där nere. Den här slangen är ju förmodligen full med kylarvatten. Fast nu ser jag att min kylarbehållare har blivit väldigt tom. Ja, lite vatten finns nog den där, så det får jag vara beredd att ta hand om. Kylarvätska är giftigt, så att det här ska vi nog försöka samla upp om det går. Så inga djur får i sig det här. Nu står jag på ett ställe där inte så många djur går. Men ändå, det är sött
och smakar kanske lite gott, men väldigt giftigt. Så, jag tänker ta bort slangen som går ner till termostaten. Det är lite lättare att ta bort den, tänker jag då. Men innan jag öppnar upp här så kan det finnas ett övertryck i systemet. Så då tar vi och öppnar upp här. Då har jag satt en tratt med en slang ner till en dunk under bilen. Lossar jag försiktigt på den här. Kylaren ska alltså, vattnet ska inte vara varmt då när jag håller på med det här. För att det vill man ju inte att det kommer massa 100-gradigt vattensprutande. Så bilen måste ju ha, oj, det knakar. Måste ju ha stått still en stund när ni meckar med det här. Fortfarande ingenting. Jag kan inte få slangen, inte så böjbar. Det här var lite lurigt. Och sitter det fast lite andra slangar också. Nej, det rinner inget vatten här. Då kan det inte finnas så mycket vatten ner där. Då lossar vi den också. Slangklämman är av och eller bortdragen, och vrider vi lite på slangen så lossnar den, och då ska vi se om den kommer ut från termostaten också. Så, vrider den långsamt bort. Om det rinner vatten, vad hamnar det på för grejer nu? Inga roliga remmar som kommer styra, nej. Jag sitter inte här. Så. Där är den. 4 droppar. Så. Där har vi. Den. Nu så ska vi skruva bort skruvarna på den här. Och till det behöver jag alltså då en tians hylsa på en liten förlängare. Ja, den satt inte hårt. Det är kanske här vi har mitt läckage då. Så, en skruv borta. Så, den andra skruven borta också. Och då lossar hela, vad nu kan heta, termostathuset. Och där kom den ut. Jag tar min nya termostat, och det följde också med en, ja, vad det heter, termostathuset kanske då, och en gummipackning. Packningen ska på. Packningen trär vi på termostaten. Så, då sitter den där. Och sätter den här. Då tätar den både uppåt, eller framåt och bakåt. Åt alla håll, och sitter den på plats.
Jag får känna mig fram. Hålet är på hörnet på den här. Drar inte åt den första skruven allt för hårt till att börja med. Utan låter den bara känna att den tar lite motstånd först. Och sen drar åt den andra skruven. Och sen drar åt den här igen. Så, då var den fästad. Jag ska ta bort den här så jag inte glömmer bort den. Kör kring den nu. Jaha, nej, men då är det väl bara att sätta dit stangen igen. Hur känns det här? Är det något oljigt i slangen? Nej. Nej, det är bra. Så. Det finns säkert en bra slangklämmetång man ska använda istället för en polygrip. Tänk om man hade en sån. Så, nu är den på plats. Över den övre. Så, då har jag tagit blåst rent filtret. Borde jag ha köpt ett nytt. Det var i farten, men jag tänkte inte på det. Jag stoppade en trasa i hålet där för att det inte skulle kunna komma ner saker. Jag vill inte tappa ner skruvar någonting där. Så då. Då tar vi och sätter tillbaka slangen. Vi klickar dit den här, vad det nu kan vara. Den var lite stel och omedgörlig. Trycker in den gula. Så. Jag tänkte nog vrida slangklämman så jag kommer åt den bättre nästa gång. Det blir nedtryckt ordentligt, tror jag. Ser ut så. Då är frågan, hur ska slangklämman vara för att det ska komma åt det bättre nästa gång? Nej. Det var nog fasen bäst som det var. Så. Så drar vi åt den. Med en 7 mm hylsa. Fan, det är väldigt mörkt här nere. Så.
Så. Skruvarna är ju en stjärnmejsel. Jag har satt en stjärnbit i min hållare nu för att kunna komma åt. Min stjärnmejsel var helt enkelt för lång. Så. Där. Jaha, då är det bara att fylla ny kylarvätska då. Det är ingen bra trätt, så jag har en slagg på tratten. Jag förstår att bilen gick varm när hon körde här sist. Jag har ju ingen kylarvätska alls. Hör ni hur det glubbar? Bubblar, gurglar. Hel del luftsystemet. Jag kommer att få köra en stund så att termostaten öppnar upp sig. För att sen fylla på lite mer. Man kan stå på tomgång en stund så den blir varm och ha locket öppet här. Och sen fylla på när man ser att det sjunker. En del bilar vet jag där tanken sitter lite lägre. Då måste man öppna upp någonstans för att få bort luftfickorna som bildas. Det hoppas jag inte ska behöva, för tanken sitter väldigt högt här. Det heter inte tank, det heter kanske kylarvätskereservoar. Sådär. Så, nästan 4 liter fick jag i. Man kan också rucka bilen fram och tillbaka, säger de, för att kunna få bort lite luftbubblor. Jag vet inte om det hjälper. Jag tror vi ska ut och provköra helt enkelt och se om det funkar. Och hålla koll på om det kommer av kyla vätska under, om det läcker. Jag har aldrig sett några pölar eller något dropp. Så det är en gåta var kyla vattnet tar vägen. Då säger en del, ja, kolla oljan. Om den har blivit vattensjuk, har den trasig topplockspackning så kan kylarvätskan tränga in i motoroljan helt enkelt. Men oljan ser schysst ut. Den är inte grå och vattensjuk. Det är ett av de svåraste momenten också att få dit den här. Så att den kommer rakt. Oh ja. Då så, då är det dags för en provtur. Hålla koll på värmen och se vad som händer. Kanske får jag värme i kupén också. Det vore ju trevligt.
efter att ha kört mil kanske. Jag har värme i kupén och mätaren ligger ganska stadigt på 90 grader. Det är helt normalt för termostaten brukar öppna upp, det kanske är från 60 grader ungefär, och sen är den helt öppen vid 87, ja, 90 grader. Det står på ofta termostaten vid vilken temperatur som är, den är fullt öppen. Nu ska jag bara kolla att jag inte har tappat någon kylarvätska. Ska jag toppa upp med lite mer? Det är tappat, det har väl kanske fyllt igen lite luftfickor som fanns. Jag ska titta igen under så att det inte läcker någonstans. Det är också viktigt att titta att packningen är tät där du satte dit termostaten. Det är ju bra att kolla när du har fyllt på glykolen förstås, att det inte rinner någonstans under. Så där. Nu står ju bilen lite snett. Men nej, jag tror inte att det har försvunnit någonting så att jag behöver toppa upp med mer kylarvätska. Och jag har tittat att det rinner ingenting, det droppar ingenting under. Och här bakom, ja, som sagt, det är trångt, man ser inte så mycket. Men jag ser ingenstans där det droppar eller rinner vatten. Ja, nej, så jag tror jag lyckades. Jag har varmt i kupén. Och motorn blir inte varmare än 90 grader när jag kör. Så jag är nog ganska nöjd med det här. Byta av en termostat. Den kostar ja, mellan 100-120 kronor tror jag. På Biltema. Jobbet tog... det kanske tar en timme om man inte håller på och filmar och gör andra saker samtidigt. Det var inte jättesvårt. Det var lite saker att ta bort. Det är trångt, det är lite pilligt. Men det är inget svårt. Jag hade ju tur i oturen att inte behöva ta hand om någon kylarvätska. För det fanns ingenting som kunde rinna ut helt enkelt när jag tog bort slangen. Men det här var inget svårt. Det kan jag rekommendera andra att göra också. Ja, till nästa gång. Ha det bra. Gillar ni det ni ser, ge en tumme upp. Ge gärna kommentarer på det sätt som kan hjälpa andra att lyckas med sina meckaprojekt. Tills nästa gång. Ha det bra. Hej då.